Hur har det gått till? Det sägs att någon varit kungen behjälplig. Men en själlös isstod som drottningen. Vem? Hovstallmästare Munk. Och hur långt? Behjälplig? Ja, ryktet påstår att han... Naturligtvis. Är du rädd för din bror? Jag? Rädd för kungen? Han ska vara rädd för dig och Fredrik. Er arvsrätt är i fara. Ska vi stillatigande åse hur tronföljden förskingras av en simpel bastard, avlad i lön? Mor, det är vad ryktet förmäler. Det finns många vassa tungor. Och en råkar stå här. Hur skulle det annars ha sett ut? Din bror är stolt, men falsk. Ändå, som jag älskat honom och blivit sviken. Mor, den kärleken återkommer han till ständigt. Ord? Vad är ett ord för honom? Han ställer mig åt sidan, tar över slottet, tar över Drottningholm. Låter sitt hov glänsa, mitt förfalla. Jag känner hans innersta som mitt eget. Låt honom bekänna. Bekänna? Gå till honom, tvinga honom. Men mor, det vore ju oerhört. Innan det är för sent. Munk är till Karl. Och det är ens hos kungen? Ja, tänka sig. Någon hälsning från enkedrottningen kanske? Vad sa? Kär bror, jag kommer icke för att träta, ej heller för att skrapa i gamla sårna där, men är det välbetänkt att låta munken hålla hov här nere? Bra karl. Trogen. Vänfast. Det är en generositet som kan förarga. Förarga? Ska han säga? De rumörer som jag hört om min broders egen framfart borde snarast bjuda till en ödmjuk tystnad, icke sant? Stöld ur handelsbodar. Horeri. Stopp, Ersnord. Mitt ärende förskingras. Nå, för all del. Vad gäller saken? Mor. Vad annars? Hon kommer ej längre ur sin säng. Hon är mycket sjuk. Hon är lika tyngd av sorgen som han själv. Det vet han ingenting om. Så är detta hennes yttersta? Ja. Jag ber er. Åk dit med prinsen och försonas. Innan det är för sent.